Alltså vid det här laget så har vi ju definitivt insett att det här med att kunna välja ut element i jQuery är en extremt viktig grej. Vi kan selekta saker och för att kunna selekta saker så behöver vi allt som oftast olika filter. Vi vill filtrera ut allting som vår selektor har gett oss. Allt för att kunna göra någonting med det utvalda området vi fortsätter och tittar på lite fler filter i jQuery. Du kan med jQuery filtrera ut precis vad du önskar. Det finns lite filter som har med synlighet eller visibility att göra också. Första exemplet här väljer ut div-rutor som är visible. Det andra exemplet väljer ut div-rutor som är hidden. Vi kan använda de här selektorerna kanske inte alltid i CSS men de funkar definitivt i jQuery. Det första exemplet väljer ut alla div-rutor på en sida som är synliga. Och det andra exemplet väljer ut alla div-rutor på sidan som är hidden. Vidare så finns det även någonting som kallas för attributfilter på en sida. Om vi exempelvis i det första här väljer ut DIV och sen använder hårdparentesen och skriver någonting där i. Så på det sättet så kan vi då välja attributen som finns på taggar. Ni vet när vi skriver åt ML-sidor så skriver vi ju taggnamn och sen så har vi olika attribut som vi ger. Om vi vill mata in en bild så kanske vi vill säga hur hög och bred bilden är exempelvis. Vi kan välja ut alla dessa attribut attribut också och göra någonting med dem. Men än så länge så struntar vi i vad vi gör med dem. Än så länge tittar vi bara på hur vi väljer saker och ting. Attributfilter funkar på det sättet att det första exemplet är väljer du div-rutor som har ett attribut ID. Det. det vill säga div-rutor som har en klass struntar vi i. Div-rutor som inte har en klass eller ett ID, struntar vi Vi struntar faktiskt i allting utom just DIV-rutor som har ID som attribut. Nästa! Vi väljer DIV-rutor där Direction är sagt till ”right to left”, alltså alla DIV-rutor där vi har sagt att innehållet i den här DIV-rutan ska läsas från höger till vänster. Tredje exemplet, där har vi någonting som kallas för ”börjar med”. Alla div som börjar med att definiera ett ID som är main väljer vi ut. I nästa exempel väljer vi ut slutar med-operatorn som är ett dollar. Vi väljer ut alla div-rutor som slutar med att ha ett div-ID lika med name. Alla div-rutor som börjar med Name kommer vi alltså inte att välja men alla DIV-rutor som slutar med att definiera upp ett ID som är name kommer vi att välja ut. <hör> I det sista exemplet så använder vi ett attributfilter på taggen A. Vi säger här en stjärna på vårt filter. Stjärna innebär att det innehåller någonting. I det här sista fallet så tittar vi på alla A-länkar på en sida. Alla A-länkar som innehåller en länk till någonting som innehåller MSDN väljer vi ut med den där attributfiltret. Vi tittar på alla länkar som finns på sidan och alla länkar som innehåller någonting i länken som är MSDN kan vi då på något sätt filtrera ut. Vad det gäller forms så har vi massvis med olika selektorer även för att kunna välja ut saker och ting som har med forms att göra. Här är några exempel. Alla checkboxar kan vi välja ut med hjälp av att säga input kolon checkbox. Alla checkboxar är ju av typen input så därför kan vi då säga input colon checkbox där det även fungerat med colon checkbox för att välja ut alla checkboxarna här. Vi kan välja ut alla radioknappar genom att säga input colon radio. Vi kan välja ut alla knappar genom att säga colon button eller input colon button beroende på vilken typ av knapp vi använder oss av. Om vi använder oss av en input type lika med button eller bara en enkel button. I det sista fallet här så väljer vi ut kolon text, det vill säga alla textfält som finns på en sida. Så vad det gäller selektorer så kan vi då välja alla formselektorer också, det vill säga alla taggar som kan då finnas inom en formulär. Även för formulär så finns det ju naturligtvis en hel del filter som vi kan använda. Formfilter kallar vi dem där för och vi kan väl kika på några utav dem. Om vi i det första fallet väljer ut input colon checked. Då får vi ut alla input-rutor som är checkade. Exempelvis så kan man ju checka eh, för och häpna, checkboxes. Så i det första fallet så väljer vi ut checkboxar som har blivit checkade. det vill säga checkboxar som man har bockat i så att säga. Nästa exempel, input colon selected. Alla inputfält som har blivit selected väljer vi ut här. Normalt sett så är det ju radioknappar som vi är selectade. Vi selectar till exempel radioknappar eller drop down-menyer eller sånt där. Alla som får värdet selected väljer vi ut här. Nästa fall, alla inputfält som får värdet enabled kan vi välja ut eller för den sakens skull alla inputrutor som har värdet disabled. Så med hjälp av de här formfiltrarna så kan vi då välja ut olika delar av till exempel formulär och vad vi har valt i dessa formulär. Låt oss säga att vi har i den röda biten här en del dropdown-värden. Så använder vi i det här fallet jQuery för att välja ut eller rätt sagt för att kolla vad det är för någonting som man har valt i den här. Eh, Dropdownen ser ut som en selektruta där vi har olika options, Göteborg, Malmö och Stockholm. Vi har valt Malmö. Option Value är lika med två och Selected är lika med Selected, det vill säga att det är den där som är vald. Vi har även ett ID på utan som kallas för Cities. I vår selector här nere så kan vi då välja ut cities ID. Där Option är Selected. I det här fallet så tar vi och plockar ut val eller Value på den där. Det som kommer i det här fallet i den första raden är en tvåa. Därför att vi väljer ut ur det här idet cities Så väljer vi ut vilken option som är selected. Det är den som har Value 2. Och på den här som jag då har valt ut så säger vi punkt val. Som då skickar ut vilket VALUE som just den här detaljen i drop down-menyn har. Vi får ut en tvåa. Om vi kikar på sista fallet här. Så säljer vi att vi väljer ut Breggård cities option colon selected. Det är samma rad som vi väljer här. Fast i det här fallet så vill vi, vill vi göra något annat med den. Vi vill säga punkt text på den. Vi vill plocka ut texten som finns på den här valda rutan, det här valda optionet. Och det är samma sak. Vi väljer ut rad nummer 2 där ”Value” är 2 och texten som vi får tillbaka i det här fallet är Malmö. Vi väljer ut texten som finns där i så att säga. Det finns möjlighet i JQuery såklart att kunna lopa igenom saker och ting. Vi har ju loopar och andra former av upprepningar i de flesta programspråk och JQuery är naturligtvis inget undantag. Det finns en sak som heter EACH och EACH ser till att göra någonting med alla som den har hittat i selektorn. I det här fallet så gör vi en summa som är noll. Därefter så använder vi en selektor som väljer ut alla divar som har klassen ”number” på sig. Därefter så använder vi en loop, en ”each loop”, det vill säga för varje svar som vår selektor gav så gör vi i det här fallet en funktion och det funktionen gör är att den tar this.innerhtml nu får vi tänka efter lite grann här. Vi tänker oss att vi har en div-ruta. Div innehåller en siffra. Varje div-ruta som vi besöker har div, eller förlåt har vis. Så vis är alltså elementet som vi är på för tillfället. Om vi har tio div-rutor så behandlar vi dem en efter en. Och den som vi för tillfället håller på att behandla, den kallar vi för ”this”. Vis är ett ord som finns återkommande i de flesta programspråk. Och vis betyder för den absolut vanligaste delen, prylen som vi för tillfället håller på att göra någonting med. Viss.InnerHtML är alltså texten som finns i den här viss-grejen som i det här fallet troligen är en DIV-ruta. InnerHtML skulle vara texten som finns i DIV-rutan. Vi tar texten och lägger till som en summa. Så om vi har 1, 2 och 3 som InnerHtML i tre stycken DIV-rutor så kommer vi helt enkelt göra 1 plus 2 plus 3. Ni kanske undrar vad plustecknet före ”this” i den här näst sista raden betyder. ”this.innerHTML” är ju normalt sett en text, en sträng. Vi kan inte räkna på strängar om vi försöker att plussa ihop 1 plus 2. Om de vore stränga så får vi ju 12. Det här plustecknet som står före ”this” konverterar det här till en siffra. Så istället för strängen 10 exempelvis så kommer vi att få siffran 10. 1-0 är ju en jättestor skillnad mot 10 så att säga. Så den där texten som vi har framför oss den initierar en summa till 0 och därefter går den igenom alla DIV-rutor som har klassen “number” på sig och ser till att plussa ihop texten som finns i dess inner HTML. Om vi vill bygga vidare lite grann på det där. Vi sa ju i det förra fallet att EACH-funktionen bara gör någonting med de här. Vi kan även skicka med ett index i den här EACH-loopen. Så i det här fallet så har vi då bytt lite grann. Vi har en tabell som har rader och för varje rad i den här tabellen, for each i den här tabellen, så skickar vi med till vår funktion ett I. I i det här fallet är en index. För varje sak som vi skickar in i EACH så kommer det varje sak att få ett index. Index 0, index 2, index 3, index 4 och så vidare. Vi kollar här om det här indexet modulo 2 är sant, det vill säga om det är jämnt delbart med 2. Och om det är det så kommer vi att på this, alltså den aktuella raden som vi är på, lägga till en klass som är odd. Resultatet blir att klassen Odd är en CSS-klass som kanske har en annan bakgrundsfärg. och Det vi gör är att varannan rad i den här tabellen kommer vi att markera på ett eller annat sätt. Vi kör ett demo på det där. Vi gör oss det där som vi pratade om alldeles nyss. Vi gör en sida med divar och de här divarna innehåller siffror. Och sen så ser vi till att använda den här EACH-loopen som jQuery erbjuder. Genom att plussa ihop de här talerna och eh, slutligen skriva ut en summa så får vi träna på precis det som vi såg alldeles nyss. Jag tänkte att vi skulle ta och kolla lite närmare på loopar i jQuery och då specifikt loopar som använder EACH. Jag har en webbsida här med lite siffror på. Om vi kikar på koden som ligger bakom webbsidan så ser vi att det här är DIV-rutor innehållande en siffra. Det är de siffrorna som vi ser på skärmen. Längst ner här finns det en knapp som det står “summera talen” på. Vi har en h 2 som heter Resultat också. Jag tänker mig att vi ska göra en BTA Query som går igenom och hittar alla DIV-rutor med klassen Number på sidan. Tar det som finns i inner delen och summerar det där och skriver ut resultatet i den där delen. Vi börjar kunna det här att vi behöver först och främst kolla om dokument är ready. Om dokument är ready vill vi köra en funktion och där i gör vi då det som skall hända. Det som vi börjar med är att vänta på att någon klickar på knappen knapp summera. Så jag kopierar den här texten och skriver min selector. Min selektor ska lyssna efter ett klick på knappen. När klick inträffar vill jag köra en funktion. Den här funktionen ska då göra lite saker. Vi ska summera saker. Varför inte skapa oss en variabel som vi kallar för summa? Börja med summa noll. Och sen vill vi gå igenom alla div-rutor som heter ”Number”. Vi gör en selektor för att välja ut alla div-rutorna. Alla div-rutorna heter ”Number”, i alla fall de div-rutorna som innehåller någon form av siffra. Jag vill nu använda mig av ”Each” på den här. Each är den som vi använder för att besöka allihopa. Eh, när jag träffar på en sån här each vill jag att något ska hända. Och det som ska hända är att vi ska plussa på den här summan. Summa plus är lika med this som då är elementet vi besöker för tillfället. Punkt inner html. html kommer att summera ihop alla sakerna vi har. Och när vi har summerat ihop alla sakerna. Sätta lite såna här. Det är vackert. När vi har summerat ihop alla sakerna som vi vill ha. Då vill vi placera resultatet i grejen som råkar heta just resultat. Så vi hittar resultatrutan. Säger att texten i den här resultatrutan ska vara summa kolon och vilken summa vi nu hade räknat ut. Jag vet att jag har gjort ett litet misstag här runt viss satsen, men vi låtsas helt enkelt inte om det där. Vi återvänder istället till sidan, laddar om den och trycker på ”summera talen”. Summan blev 05144 Ja, här är lite fel va? Som vi ser så har vi 5, 14, 46, 19. Vi har inte summerat ihop talen. Vi har summerat ihop strängarna. För att få det här att bli tal så måste vi göra parenteser runt det och skriva plustecknet. Plustecknet tvingar det här till att vara just tal och inget annat. Vi laddar om sida, trycker på summera och vi får fram summan 84. Vilket det faktiskt blir om vi plussar ihop de här. Så det vi gjorde var att vi väntade på att dokumentet skulle vara färdigladdat. Väntade på att knappen skulle klickas. När knappen väl klickades skapade vi en summa som är 0 till att börja med. Och därefter använder vi each sak som har number som klass. För varje sak som har nummer som klass så tar vi siffran som finns inuti klassen och adderar till vår summa och slutligen så skriver vi ut vilken summa som vi fick.